Mitt musteri, det är ett familjeföretag som jag och min hustru Eva driver. Vi startade för ungefär 5 år sedan. På gården så har vi musteriet då förstås, men vi har också äppelodlingar och i mangårdsbyggnaden bedriver vi bed and breakfast. Vi har också lite konferenser och musikevenemang. Så att det är ett sätt för oss att få liv i en gammal släktgård och också vara en del av bygdens utveckling. Mitt musteri, det är ett musteri där vi pressar andras äpplen i huvudsak. Vi har en äppelodling och vi väntar på att vår egen skörd ska bli stor. Och i väntan på det så kör vi kunders äpplen som bor på trakten här. Sen skjutsar vi in det i musteriet där vi krossar, pressar, pasteuriserar, emballerar, antingen i bag-in-box eller på flaska. Och det mest populära är bag-in-box, men även flaska som kan se ut så här. Tillverkar vi också en gång i veckan och här får man till och med välja sin egen etikett som är lite roligt. Nej, men när man tänker på Norrland så kanske man inte tänker på äppelodlingar det första man gör. Men faktum är att gör man det en stund så inser man att vi har ju väldigt gott om riktigt bra vatten, obegränsad tillgång. Vi har mer sol faktiskt i Norrland än vad man har söderut. På hösten så minskar ju solinstrålningen, vilket gör att syran i äpplena förstärks. Så att man får en väldigt bra balans mellan socker och syra. Musten från Norrland har en tendens att ha en lite mer sting. Och vill man ha sin äppelmust till exempel som en bordsdryck så är det väldigt trevligt med norrländska äpplen. Äpplen mer söderut kan vara lite sötare och lämpa sig väl så bra för till exempel cidertillverkning. Men musten i Norrland är nog, skulle jag påstå, väl så bra som annan must som bordsdryck. Skål! Underbart!